Så var det då dags för en liten vårtripp till Frankrike. Och här parkerar vi på den dyra parkeringen på Säve. Så har vi då kommit fram till Marseilles flygplats. Vi checkar ut våran bil. Faktum är att det finns inte en enda buckla på den. Och på vägen till vårt första hotell så passar vi på att åka lite småväg. Och när vi kom till hotellet här igår kväll så var det helt kolmörkt. Då såg vi inte att det var så fint som det var runt omkring. Och hyrbilen, han spinner så fint. Helt vindstilla och ett väldigt härligt väder. Och vi har förflyttat oss ett par kilometer ner från nationalparken. Och området här omkring, det är känt för sina röda klippor. Så var det en ny dag och vi har legat första natten på vårt andra boende. Ett mycket bra boende, väldigt trevlig personal. Här hade vi bokat två nätter men vi bokade på en tredje natt också för det var så trevligt. Ja, vi startar i Nice och kör upp till Gras och vidare på Napoleonvägen upp till Castellane där vi sen går västerut för att komma till den här fantastiska canyonen.
Här kan man tänka sig att på högsäsong så är det otroligt mycket folk här uppe och tittar på utsikten. Det här området är verkligen värt ett besök. Och canyonen startade eller slutade, hur man ser det, vid en fin sjö. Och strax ovanför sjön i kanten så låg den här lilla fina byn. Vi fortsätter att åka ut med sjön. Och vi var ju tvungna att stanna en sista gång för att titta ner det fina gröna vattnet. Det här då skulle vara Europas högsta bro, vilket inte ser så märkvärdigt ut. Men om man har mätt höjden ifrån bron ner till botten på den lilla bäcken som går in där nere. Och så här ser det ut i bergen när vi kör hem mot Nice. Vi hade beställt middag tills på kvällen när vi kom hem, som värdparet hade lagat till. En fantastisk sådan.
tea. Yeah. I'm coming with the bread. Det var alltså en trerätters middag, hemlagat i deras eget kök, och kostnaden var runt 17 euro per skaft. Ja, maten var helt fantastisk, så det såg man fint på. Och så blev det snart morgon och det serverades en fin frukost. Det var så pass mycket så att vi fick med oss lite grann som rätt till lunch också när vi åkte in till Nice. Ja, Nice är en härlig och luftig stad. Gott om plats verkar det vara. Bilen parkerade vi strax in till motorvägen och därifrån kunde man ta spårvagnen in till stan. Det ingick i parkeringspriset. Så den parkeringen var en av de stora kommunala parkeringarna som finns runt om staden. På varje ställe så kan du ta dig in med kommunala färdmedel som ingår i biljettpriset för parkeringen. Vi går in i de gamla stadsdelarna och hittar då stor marknad, framförallt grönsaker. Och en sån här fin dag så är det många som sitter ute och tar sitt kaffe. Och när vi går förbi en kyrka så passar vi på att gå in och titta om den är öppen. Vi fick ett tips av våran värdfamilj att vi skulle prova på den här sukka. Så
som är någon form av nationalrätt, speciellt här i Nice. Bakas det mycket sånt. Känns lite konstigt att se en sån här kyrka inne i Nice. Ny dag och nya besöksmål. Ytterligare en kyrka att titta in i. I Antibes hamn tycktes det ligga hur många lyxbåtar som helst. Det var många engelska båtar och lite från alla ställen i Europa. Så här ligger de tydligen och sen har de folk som sköter om dem. Vi drar vidare för att titta på nya besöksmål. Och den här byn, den var ju känd för sina röda klippor och det materialet de byggde sina hus med, så de blev rödaktiga. En ny dag och en ny by att besöka.
Inte alls långt ifrån den byn vi var på här tidigare ligger detta utställningsområde. Det har varit någon form av kalkbrott. Man har tagit stora block. Så det har blivit stora salar här inne. Och på väggarna så går det projektorer med konst. Och det här varierar nog lite år från år. Vilket tema de har. Här har vi nu kommit ut ifrån salarna och är på utsidan. Vi har nu dragit vidare för att titta på denna fina akvedukt som är gjord på romartiden. Ja, idag här har vi gått upp i god tid innan alla turister kommer, så besöker vi den här stan eller byn. Här har vi riktigt gott väder, fast kanske lite blåsigt. Annars varmt och gott.
istället för att åka upp till Arles så bröt vi av lite tidigare och tog färjan över. Sparade lite tid. Vi kör igenom Marseille för att hitta en liten fin väg som går ut med kusten. Och det roliga, det har även ett slut denna gång. Så får vi åka hem och konstatera att vi har haft en mycket lyckad resa.